Tony här, World of Classics bilmuseum i Tumba. I en avkrok i ett industriområde här ute så finns det ett bilmuseum som heter då World of Classics Museum and Sales. Vi har bakgrunden till hela museumet här. Det är att min pappa Leif Ivan faktiskt fick en fix idé. 2014 i september så fick han en fix idé att han köpte det här huset som vi är i. Och han hade två amerikanska bilar vid den här tidpunkten. Och sen så skaffade han på 9 månaders tid 78 amerikanska bilar till. Så helt plötsligt så hade vi ett bilmuseum, en stor samling, och han kände att nu satsar vi på ett bilmuseum för att Sverige behöver ett bilmuseum. Och det är ändå viktigt för bilhistorikerna och bilhistorien generellt, kulturarvet om inte annat, att vi har ett bilmuseum, tänkte vi, i Sverige då. Så att tanken bakom hela vårt bilmuseum är att vi ska ha ett levande bilmuseum. Vi byter ungefär 15-20 fordon per år för att alltid ha något nytt att se när man kommer tillbaka till oss. Och det är en del av konceptet helt enkelt. Och vi tycker det här är superkul. Det är en röd tråd genom livet. Vi har växt upp i Norrbotten, de flesta av oss i familjen, och vi har varit raggare själva, åkt mycket jänkabil, vevat ner rutorna, viftat till folk, spelat hög musik, gjort allting, druckit mycket hembränt som hör till den här kulturen, i alla fall back in the days väldigt mycket. Idag är det mer bilentusiaster som har blandats upp i det här intresset än vad det var en gång i tiden. Vi har en bil, den bilen jag står bredvid här. Det här är en väldigt, väldigt speciell bil. 25 stycken handtillverkade. Det är ett relativt okänt företag, amerikanskt biltillverkarföretag, som heter Stutz. Stavas med S-T-U-T-Z. Stutz Motor Company. Det här är en väldigt speciell bil. 1971 årsmodell är det här. Den kom till på så viset att man fick för sig att man skulle skapa den absolut dyraste bilen utav allihopa, och då pratar vi inte bara amerikanska bilar, utan man ville vara dyrare än alla andra också. Så att 1971 då tar man 25 stycken Pontiac Grand Prix, köper man nya, och sen plockar man dem, skickar dem ner till Modena i Italien, i Europa av alla ställen. Där tillverkar man och producerar då 25 stycken specialbyggda bilar på det sättet att man strippar bort karosserna från de här Pontiacarna, och sen så börjar man om. Så man har bottenplatta, man har transmission, man har motorn då som är en 455 kubik big block, och på det så trimmar man upp lite grann maskinen också i det hela, men sen på det så bygger man då en helt ny karosstyp. Man skapar alltså en bil på den befintliga plattan, och det är då den här Stutzen. Black Hawk heter modellen. Super super cool, och den kostade när den kom ut runt $28,000, och då ska man veta det att dåtidens supersportbilar eller Lamborghini Miura till exempel, den kostade någonstans runt $25,000. Så det här var alltså den dyraste bilen man i stort sett kunde hitta. Och det första exemplaret man visade upp i USA, det var på Waldorf Astoria i New York, där Frank Sinatra är den första personen att komma in och se den här bilen i lobbyn och tycker att det där är så coolt, jag vill ha en sån där. Bara det att Frank Sinatra var lite för seg på avtryckarknappen, så att efter honom så kommer Elvis Presley i egen hög person in på Waldorf Astoria och säger att fasiken, jag vill ha den här bilen. Ja, men vi har reserverat den till Frank Sinatra. Ja, men vad fasiken, släpp den till mig istället. Och så blev det. Så att den första bilen släppte man på Elvis Presley, och Elvis Presley har haft totalt 5 stycken Stutz Blackhawks. Och det här som vi har på museet är en av de bilarna som Elvis hade i sin ägo på den tiden. Sen kom det till Sverige, sedan mer har varit här sedan 80-talet. Den här bilen har också varit med på flera till och med roadshows där man har gjort tributkonserter efter Elvis Presleys död. Och där har man då använt just den här bilen, så att på handskfacket på den här bilen så har vi en autentisk autograf från Priscilla Presley, som var då på den tiden Elvis Presleys fru. Så hon har signerat den här bilen på handskfacket dessutom. De flesta människor som kommer hit har aldrig någonsin sett en sån här live. Man vet inte ens att den existerar. Men jag kan också säga och nämna att i modern tid så har det blivit något av en rockikon. För att bland annat en känd rockartist, Nicky Six till exempel, har också en sån här Stutz Blackhawk nu i modern tid. Så det här har blivit en super bil egentligen. Samlarbil av idag då. Och då måste man givetvis ha en sån här på bilmuseet också. Man har också inredningen i de här äkta läder. Det är väldigt mycket, det är träinlägg, det är väldigt mycket som gör att de här är väldigt lyxiga helt generellt då. Så det här är en av de absolut fränaste bilar som existerar, skulle jag vilja säga, härifrån bilmuseet.
Det här intresset för amerikanska bilar i Sverige, vad beror det på? Hur börjar det? Har du någon koll? Hela bilintresset, hela intresset för de här gamla typerna av bilar i Sverige, det startade en gång i tiden tack vare att man faktiskt hade ungdomar som helt enkelt var less på att det var tabu, det var väldigt tryckt, man fick inte lyssna på rock'n'roll, det var väldigt stelt och tråkigt egentligen generellt om man var tonåring eller ungdom då och bodde i Sverige. Och då var det på det viset att i de här olika städerna vi har i vårt avlånga land så gick man till exempel på biograferna och så tittade man på någon skithäftig film med James Dean, Ung Rebell, eller det var något sånt här som gick. Och då så efter man kom ut ur biosalongen och ögonen var så här stora så kände man bara att shit, vad häftigt det här är. Och nu måste vi leva, vi måste göra någonting. Och då kunde man gå ihop då, ett par grabbar oftast. Gick ihop, köpte en gammal jänkarbil då. Eller gammal, de var inte så jättegamla där och då. Men man köpte sig en jänkarbil då, en amerikanare. För att vara lite frän och sådär. Och det uppmärksammades ju också bland tjejerna då i de städerna. Så att de stod ju då vid gatuhörnen och tyckte det här var intressant. Och stod och tugga tuggummi och liksom fundera. Och så kom ju grabbarna då åkandes. Och så vinkade man och tjoa och kimma till tjejerna. Liksom, att ah, fan, hoppa en, häng med liksom. Och då... Där och då egentligen föddes ju raggarkulturen, det som vi kallar för raggare då. Och det har ju, det är logiskt, man raggade ju upp tjejerna, fast ofta så var det ju på det viset att det var tjejer man kände till eller visste vilka de var, eller någon brorsas polare eller och så vidare och så vidare. Men där och då började det i alla fall kulturen i Sverige. Är det någon skillnad på nu och då? Stora skillnaden på nu och då inom jänkarintresset, den här kulturen och hobbyn, det är ju faktiskt så att det är mycket, mycket fler människor som håller på med det idag. Och det har fått en annan typ av betydelse och det är ju inte så konstigt för att idag är det ju nostalgi i det här också. Många av de här bilarna är ju liksom 60-70 år gamla och då är det på ett annat sätt. Man har värvat in så att både... man har ett konstverk samtidigt, alltså en gammal tavla kan man väl kalla det, men... Samtidigt så är det någonting som du kan starta upp och köra ut och åka med och njuta utav. För att tekniken är det, tro eller ej, inte så långt gången efter det här. För att de är väldigt, väldigt sköna, just amerikanska bilar att åka i. De är superbekväma skulle jag vilja säga. Mm. Amerikanska bilar var ju bäst i världen ett tag. Vad var det som hände? Amerikansk produktion, amerikanska bilar generellt, man tillverkade extremt mycket amerikanska bilar under efter andra världskriget rättare sagt. Och det gör man ju också för att få igång USA:s ekonomi. Och sen tuffar det ju på, man gasar på, men sen kommer ju också diverse bränslekriser, det kommer 80-talet, det skiftar fokus egentligen från att det ska vara det här superfräna, stora maskiner och törstigt och så vidare. Och sen så blir det lite mer den här juppieåldern då, alltså kommer ju där, alla sprang omkring med mobiltelefon, stora väskor med mobiler och hej och det blev fokus på ett annat sätt och det blev mer fokus kanske också på att det var fränt med Mercedesar och italienska sportbilar och så vidare i USA som det inte hade varit på samma sätt innan. Och sådana här grejer, intresset från människor påverkar ju såklart produktionerna. Sen börjar man hitta tillbaka igen skulle jag vilja säga, men 80-talet är en sån där lite mellanperiod i amerikansk biltillverkning, men sen 90-talet så hittar man tillbaka genom att man börjar också göra då mer sportbilar kanske på ett annat sätt. Man har Chevrolet Camaro, Pontiac Trans Am, Firebird, Corvetten har vi ju haft under hela den här tidsepoken och den har alltid funkat. Även under 80-talsproduktion. Och det är väl kanske för att det var då Amerikas sportbil, den nummer ett. Det var ju Corvetterna till exempel. Många köper ju det här som en investering också, att de går ju faktiskt upp i värde till skillnad från andra bilar. Om man köper en ny bil, då går den ju ner i värde så fort man åker ur butiken, men de här, de går upp. Att köpa en sån här bil idag, och så är det även för oss i familjen, men att köpa såna här bilar, veteranfordon generellt, framförallt när det är limiterade serier, typ som den här studsen och så vidare, så är ju fördelen och vinningen i det är ju att de här bilarna hela tiden ökar successivt i värde jämfört med om man köper en ny Audi till exempel och åker utifrån affären. Då tappar man i värde i stort sett i alla fall. Men det här är ju annorlunda, för det här är ju återigen konstverk, eller man kan ju koppla
kopplade till konstverk. För att folk brukar fråga mig när de kommer till bilmuseumet, ja, men hur kan de ha blivit så här mycket värda, de här bilarna? Ja, jag frågar mig själv, som inte då är intresserad av till exempel konst, hur kan man köpa en Da Vinci-tavla för 200 miljoner och hänga upp på väggen? Jag förstår ingenting. Men den har också gått upp enormt i värde. Sen är det ju delvis så också att inflationen driver på sådana här saker, precis som det gör med lägenhetspriser och allting i samhället egentligen. Men jänkare, gamla veteranfordon generellt, har hela tiden successivt ökat i värde. Så det är en bra investering att skaffa sig en amerikansk bil, äldre veteranare då, har det visat sig. Nu står vi bredvid en riktig legend inom bilracing ute i världen och framförallt här i Europa. Men i det här fallet så är det faktiskt en amerikansk biltillverkare. Det här är Ford. Och jag vet, för de som har sett den här filmen Le Mans 66 som har gått på bio nu relativt nyligt, så är det då huvudpersonen faktiskt i filmen, och det är den här bilen. Det här är en bil som vi har då på museet som är helt fantastiskt uppskattad, och det är för att det är en Ford GT40 66 årsmodell. Det här är en av de absolut coolaste bilarna som finns. Varför de heter Ford GT40 till att börja med, det är för att den är 40 inches från mark till takhöjd. Det är alltså 102 cm bara i höjd på bilen, så den är väldigt, väldigt låg. Allting är aerodynamiskt tillverkat för att den ska liksom få undan all vind, ha så lite vindmotstånd som möjligt. Och historien är på det viset att den här bilen var med i Le Mans racet då, 24 timmars loppet 1966. Ford GT40 hade man sedan tidigare också med i tidigare lopp, men då gick det inte bra för dem. Då gick det åt helskotta. De förlorade 1965 när de ställde upp första gången, men då sa Henry Ford, som var chef för Ford Motor Company på den tiden, att det här är oacceptabelt. Vi måste göra allt vi kan för att vinna det här racet. Och det satsade man stenhårt på. Och det gjorde man tillsammans med en kille som är extremt känd i världen. Han heter Carroll Shelby. Och det är han som ligger bakom märket då, Shelby. Shelby Incorporated. Och han samarbetade med Ford helt enkelt. Man tog in honom och jobbade tillsammans med dem på det här med racingen. Och det inte alla vet är att Shelby, Carroll Shelby, hade vunnit Le Mans-racet 1959. Så han var själv en bilracare i grunden. Men han var också en biltillverkare eller bildesigner och så vidare. Han var med då Ford och hjälpte dem till framgångar i form av att hans team, kanske framförallt hans chefsmekaniker, lyckades ta fram en lösning. Så att när man gick in i depå så kunde man byta bromsar på bilen på en minut. Och det var banbrytande, för du kunde alltså koppla loss hela från spindlar och allting, koppla loss med bromsskiva, komplett allting, och klicka dit ett nytt system så att bromsarna inte gick varma. För det var nämligen det som hände 1965 när man inte vann. Att bromsarna blev glödheta och hade ingen bromsverkan kvar, och man kunde inte bromsa ner och åkte av banan och så vidare. Men den här bilen då 1966 vinner första, man vinner andra och tredje plats. Och det här är en av kärrorna som var med. Första plats, andra plats och tredje plats vinner man på racet då 1966. Och det är många människor som har sett de här. Man släppte också, Ford gjorde en hyllnings version. Man byggde GT40 en gång till 2005 och 2006 i limiterad serie, och när de bilarna kom så sa folk att shit vad dyra de är, för de kostade motsvarande då, jag tror de låg på 600-700 000 kronor, svenska kronor, och det var mycket på den tiden. Och så många lät bli att köpa dem av den anledningen. De som däremot var smart nog att köpa en och hade pengarna, de har sett att pengarna har tredubblats ungefär sedan dess. Så det här är bilar som är extremt värdefulla idag. Det är över 200 000 dollar på en sån 2005-2006. Men det här är som sagt originalet, legenden, den sanna legenden inom bilracingen. Nu är vi bredvid en annan huvudperson här i museet, och det här är en Ford Mustang. Som är för övrigt en väldigt, väldigt känd och populär bil. Men Ford Mustang hade ju då, Ford hade ju ett samarbete då med Shelby, Carroll Shelby Corporation. Och de tillsammans tog fram en supermodell, en supervariant av Ford Mustang. Och den heter då Ford Mustang Shelby Cobra GT500 i det här fallet. Och GT500, det är den som har absolut störst motor. Det var så mycket power i de här bilarna så att när man provkör dem från första början, för att innan man får börja sälja bilarna i USA, då har man testpiloter inom företagen som ska provköra de här bilarna och se till att det inte finns några allvarliga defekter på dem som gör att man kommer få problem eller ett dåligt namn på varumärket. Och i det här fallet så testade man de här bilarna, man fräste runt överallt i städerna.
när man testade dem. Men när man skulle prova de här bilarna i uppförsbacke, lite lätt uppförsbacke, och gav full pedal från stillastående, full gas från stillastående, då vred man bilen ramsned. Då knäckte man karossen och det var fasiken inte bra för affärerna. Så att det här var man tvungen att reda ut innan man kunde börja sälja de här med 428 Cobra Jet som motorerna heter. Det är alltså 428 cubic inches. Det är motsvarande över 7 liter motorvolym. Det är enormt stora V8 på den tiden. Framförallt när det är så här litet chassi. Och för att lösa problemet så opererade man in chassiförstärkningsbågar original. Så man har en rörramskonstruktion som går från vänster till höger sida. Går upp vid taket i bilen och sen ner på andra sidan. De här bilarna är tillverkade bara i 1020 exemplar. Så en väldigt limiterad serie för att vara en amerikansk tillverkning. Och den har en massa extra utrustning. Det är 8-track bandspelare, man har skivbromsar på den. Man har racingbälten som kommer uppifrån taket som man trär på sig. Man har dessutom då den här helt egna unika designen som Shelby bara hade på Mustangerna. Och det är ju då med en helt annan huv. Man har de här Le Mans stripes som det heter. De vita stripesen som går över huven. Och upp över taket och ner på bakpartiet. Sen har man då jättesnygg bakpanel eller bak hela rumpan på bilen. Är superläcker. Det står Shelby. Man har de här vandrande blinkers. Det är alltså flera stycken stående rektangulära lysen. Man har en skidhoppback eller en läpp eller vad ska jag kalla det som går uppåt på bakluckan. Så det är mycket, mycket grejer som urskiljer de här från en traditionell Mustang. Så att därför är Shelbyn och har blivit framförallt en samlarbil. Men har alltid varit populär för att de är supercoola, rent ut sagt. Och sen står det också på framskärmarna på den här bilen så står det KR, bokstäverna KR. Och det står för King of the Road. Så att Ford stack ut hakan ordentligt och kaxade upp sig för att man hade vunnit Le Mans-racet 1966 och 1967. Och då till 1968 års modell så kände man att King of the Road. Man ville skryta med det, stå ut inför världen och bara ja, säga att det är bäst. Kom och ta oss om ni kan.